Nu är jag på resande fot igen. Matchens profil som inte riktigt vet att jag kommer idag. Jag är på besök i Hunnebostrand där våran backklippa, mina damer och herrar, Samuel Engblom arbetar. Häng med! Ja, Samuel, en riktig Vilda Västermatch borta i söndags mot Sörgården. Hur är din syn på den matchen? Jag tycker ändå vi, till skillnad från tidigare matcher, startade matchen bra. Sen så, det som du säger, det är väldigt mycket Vilda Västern. Det känns som vi får inte riktigt till att spela det spelet vi kan. Och faller in lite och spelar på samma sätt som dem nästan. Och de pressade tillbaka oss rätt bra några gånger. Men när vi väl spelar som vi brukar, då är vi några nummer större. Väldigt mycket studsande bollar. Och ändå tyckte vi, det var ändå inte parkettgolv som vi har varit med om förut att det har studsat. Hur kommer det sig? Jag vet inte, det är väl olika mattor och vad det är under mattan och så klart. Det är olika och det är en vanlig sak. Vi är högst upp i tabellen, Samuel. Vad gör oss så starka som vi är i år? Jag tror att vi är en så pass stor och bred trupp i år. Vi har blivit ett tävlande om platserna på ett annat sätt i år. Och man behöver verkligen visa framfötterna för att få spela. Och jag tror det gör stor nytta, tror jag. Du har fått mycket beröm den senaste månaden och i hela inledningen av säsongen. Vad ligger succén bakom det personligen? Ja, det är Oliver Pettersson-Plate. Det är min bästa backkollega ute. Nej, men det är att man får så mycket förtroende att spela. Och mycket lagkamrater som gör en bättre också. Så det. Riktigt bra lagsammanhållning skulle jag vilja säga där. Adrian Östman skickar med en fråga till nästkommande profil. Den lyder, hur många utvisningsminuter drar Oliver Plate på sig denna säsongen? Och han hade, hur många sa vi? Jag tror, sist jag kollade, att det ligger runt 22. Ja, då har han säkert uppe på timmen innan säsongen är slut. Ja, Oliver, vi får hålla dig borta ifrån botbänken om man säger så. Och likaså du, Samuel, ska få välja en låt inför julmatchen som spelas på fredag. Ja, det blir Viva Las Vegas med ZZ Top. Helt underbart. Jag hoppas verkligen att vi syns på fredag. Allihopa där som sitter hemma och kollar på det här. Samuel har lovat på att bjuda på show. Vem vet. Kanske ett par baljer hänger han också. Så vi syns på fredag. Och Samuel, självklart, till sist. Du ska också få skicka en fråga vidare till nästa profil. Det kommer ju bli första hemmamatchen på vårsäsongen i januari. Jag tänker att jag har låtit svar på vem av våra målvakter som vinner den tuffa kampen i poängligan mellan de två. Anders och David helt enkelt. Ja. Underbart, Samuel. Vi syns på fredag allihopa.